Den här får... Den här låten skrev jag... Vi har ju spelat tillsammans i ungefär 4-5 år nu, det här bandet. Och vi har börjat att spela väldigt mycket i, runt om i Sverige på bluesföreningar och på festivaler. Och sen så, ju mer vi spelade, ju mer kontakter och publik fick vi. Så nu, de senaste åren, så har vi fått möjlighet att spela mycket i Tyskland och även Finland och Danmark och Norge och sådär. Vilket är helt underbart. Det är det bästa man kan göra, vara ute med det här gänget. Ja. Johan håller med här, hoppas jag. Men såklart, det är ju så, om man är ute kanske 2 veckor så man har skitkul. Men det är något speciellt med att få komma hem och sova i sin egen säng. Det är nog visst med den. Och det är precis vad nästa låt handlar om. Det är en låt som finns på våran senaste skiva. Och det är en låt som heter I Get By. Singer and not the kinder, so the four times is working this lady.